Föredrag av Morgan Smöller den 16 oktober 1978 i Malmö. Ämne: medvetandets egen medicin. Juliana, vill önska er alla hjärtligt välkomna till föredraget ikväll. Och jag skulle också bringa en hjärtlig hälsning till alla från Matteus i Köpenhamn. Och ämnet för kvällens föredrag är medvetandets egen medicin. Och jag skulle gärna vilja börja med ljusbilden med detsamma. Här ser vi först en teckning av en dansk skämttecknare. Och texten låter så: nu skulle Jensen efter alla beräkningar vara lycklig. Och vi ser han ligger där. Och hur det som för sig går där, ju är en kemisk process. Och att efter den kemiska processen då skulle man alltså mena att Jensen var lycklig, även om han faktiskt inte ser särskilt lycklig ut. Vi vet att det i vår tid finns mycket trötthet. Inte bara trötthet som är naturlig, baserad på att man har arbetat mycket, men också vad man skulle kunna kalla onaturlig trötthet. Och på samma gång vet man också att det finns många sjukdomar som kallas psykosomatiska sjukdomar. Och det vill säga sjukdomar i den fysiska kroppen som egentligen har psykiska orsaker. Stress, bekymmer, ångest och många andra känslomässiga förhållanden som gör att människan inte känner sig väl, att hon är trött och oavlagt när hon ska börja dagens arbete. På samma gång är världssituationen ju också så att många människor menar att det blir värre och värre och rädda för världskrig och bomber och vad som alltid skulle föra med sig. Och så är det ju på samma gång så att tidigare kunde religionen hjälpa. Det kan den också göra för vissa människor ännu, men det är ganska många som inte kan inspireras av religiösa dogmer. Det vill säga att när det gäller människans medvetande, då är detta medvetandet, ursäkta mig, jag måste ha tryckat fel. Det var märkligt. Vill du kanske ta hand om den, för den vill inte gå fram. Nej, jag sa inte om den var den bra nu. Det var den första. Tack ska du ha. När det gäller det där med människan och hennes förhållande till världen, då är det ju så att den auktoriteten som religionen och prästerna tidigare hade har liksom övertagits av naturforskare, av vetenskapsmän och astronomer, studerar klotornas världar och solsystem och vintergator och mycket mycket annat. Och atomforskarna går ner i mikrokosmos, inte bara till cellernas värld men helt ner till atomernas världar, och man anar världar inuti atomkärnan. Allihop partiklar och tomrum. Partiklar och tomrum i makrokosmos, i kloternas, solsystemen och vintergatornas världar, supergalaxer och så vidare. Men också ner i mikrokosmos, inuti i vår egen kropp till exempel, med organer, celler, molekyler, atomer, elektroner och så vidare. Partiklar och tomrum. Du och jag lever faktiskt vårt dagliga liv mitt emellan partiklar och tomrum.
i det stora och i det lilla också. Och vår egen kropp är egentligen ett universum av partiklar och atomer. Och om man bara skulle se det på det sättet, då är det väl inte så märkvärdigt att människor kan få den uppfattning att det finns överhuvudtaget inte mening med något. Partiklar och tomrum i det oändliga universet. Och vad spelar då ett klot och människor på ett klot? Vilken roll spelar det i förhållande till det oändliga universum? Men på samma gång erkänner forskarna att tomrummet inte är tomt, men att det är genomstrålat av strålar och vågor, av elektriska krafter, av strålkrafter i många våglängder och variationer. Och man bör så småningom och fatta att just detta med strålkrafterna är något mycket väsentligt. Det är det som sätter igång partiklarnas rörelse i förhållande till varandra, både när det gäller makrokosmos och också när det gäller mikrokosmos. När det gäller den värld som vi kallar den fysiska verkligheten, den som du och jag får uppleva med våra fysiska sinnen, som vi kan se och lyssna till och känna och smaka och lukta och så vidare, då måste vi erkänna att den verkligheten inte bara är det den ser ut att vara. Den är mycket, mycket mera. För tar vi ett sådant bot eller tar vi något annat, ja, då är det partiklar och tomrum nere i cellernas och molekylernas och elektronernas världar. Det vill säga att vi här faktiskt kommer in på detsamma som man talar om inom mystikens värld. Och till exempel inom den orientaliska religionsfilosofin, där man kallar den fysiska världen illusion och talar om den som Mayas slöje. Och egentligen är det ju ett slöje vi ser här också. Antingen vi tänker på makrokosmos eller vi tänker på mikrokosmos. Det är ju stjärndimmor, så att säga, både i det oändligt stora och ner i mikrokosmos också. Men bakom allt detta, då finns det strålor och vågor, energier, krafter. Och det är det som är det väsentliga. Det är det också inom dig och inom mig. När vi upplever livet, då betyder det ju att du och jag upplever rörelser i många variationer. I fasta materie, i flytande, i luftformiga. Men det gör vi ju bara därför att det bakom fasta och flytande och luftformiga materie finns strålformiga materie. Du och jag är elektriska varelser, säger de fysiska forskare. Alltså vi är strålvarelser. Och detta med strålarna och vågorna, det spelar en mycket, mycket stor roll. Att var och en av mina åhörare har kommit hit ikväll, ja, det är baserat på att jag vill gå hit, har du sagt till dig själv. Du har önskat att gå hit, eller en annan har kanske sagt till dig att du skulle gå hit och du tyckte det kunde vara intressant kanske att höra vad det är för någonting. Men det vill ju säga att jag, som var och en av oss ska säga, med sin vilja sätter igång energier i kroppen som också får kroppen till att röra sig från en plats till en annan plats. Men det är ju tankar och det är ju känslor och det är ju energier. Någon har kanske varit här tidigare och genom sitt minne kommer de ihåg att det kanske var ganska intressant. De skulle gärna vilja höra lite mer om det här. Men allt det där, det är ju något som rör sig inom en sådan himla kropp som vi ser där. Ja, men det är ju en människa. Ja, det kan vara du eller jag. Se det i det kosmiska perspektivet. Det vill säga vår fysiska kropp, som inte är så fast som den ser ut att vara. Det är den sett med våra fysiska ögon, som ju uppfattar just vågor och speciella våglängder.
Men om kroppen blir röntgenfotograferad till exempel, då skulle man ju se kroppen på ett annat sätt. Och här ser vi alltså kroppen sett i det kosmiska perspektivet, att den så att säga är som en vintergata. En vintergata med olika stjärnbilder, där vi kan tänka oss hjärtat och lungorna och njurarna och så vidare, olika organer, bilder, olika stjärnbilder i det utomordentligt stora som din och min kropp är, som himmelkropp, som en vintergata. Och det är ju samma princip som gäller i det vi kallar solsystemer och det som vi kallar atomsystemer, bara det ena i makrokosmos och det andra i mikrokosmos. Men det vi kommer in på här är alltså det väsentliga med det som sätter igång rörelserna. Och det vill säga jaget med sin vilja, med sitt medvetande, med sina tankar, med sina känslor, med sina idéer, med sitt minne, med alla dessa olika strålar och vågor, som faktiskt inte bara är något som finns i hjärnan. Hjärnan är en computer, så att säga, en transformator byggd upp i organisk materia och programmerad av vem? Ja, din hjärna av dig, min hjärna av mig. Men det som är tanken, idéerna, alla de strålformiga krafter, de finns inte bara här i hjärnan. Inom parapsykologin börjar man ju arbeta mer och mer med strålar och vågor och krafter. Man mäter utstrålningen från mineraler, från växter, från djur, från människor. Man vet att klotet har till utstrålning. Man vet att solsystemet är ett jättestort kraftfält. Och detsamma gäller för det vi kallar vintergatan, bara ännu större. Alla dessa krafter verkar in ut i varandra. Också människan är omgivet av ett sådant strålkraftfält. Med ett gammalt uttryck kallar man det en aura. Det är ganska intressant att pionjärerna inom den moderna forskningen, de närmar sig mer och mer detsamma som det man tidigare har kallat mystikerna har talat om på deras sätt. Och i båda fall finner det svårt just att hitta det språk som verkligen kan täcka över vad de upptäcker och vad som är deras meningar om människan som lever i kosmos, i universum. Det Martinus gärna vill hjälpa till, som en hjälp till självhjälp med sin kosmologi, är absolut inte att skapa någon religiös sekt man ska bli medlemmar av. Men genom sina böcker och genom sina symboler vill han gärna förklara människan om de kosmiska, de universella lagar, och inte bara de fysiska naturlagar, men de lagar som gäller för alla levande väsen som finns till inom det levande universum. När Martinus talar om universum, då säger han, ja men när ett sådant väsen är levande, då är det baserat på att den kraften som utgör det levande universum också finns inuti ett sådant väsen. Men detsamma det gäller för alla väsen. Ja, för alla partiklar. För sett i det vi kallar vintergatans perspektiv, då är du och jag faktiskt som atomer att räkna. Och det vi kallar atomer, vad är det då? Ja, säger Martinus, det är också levande väsen. Levande väsen som i en period bildar vad vi kallar fysiska atomer. Där forskarna talar om, ja men i nästa ögonblick där kan ett sådant atom försvinna. Ja, de vet att det försvinner inte, men att det förvandlas till ett annat tillstånd. Att det kan snarare vara som kroppar och snarare som våglängder. Ja men samma sak för sig går för sådana människoatomer som du och jag är i vintergatan, genom den processen vi kallar döden. Just nu är vi baserat på att vi har bildat en kropp av fysiska partiklar
ett fysiskt universum av miniatyr, då är vi fysiska atomer i Vintergatan. Men när det kommer att hända, som kommer att hända någon gång för oss alla, att vi dör, då betyder det inte att du och jag dör, men det betyder att det universum som har samlats ihop av din eller min vilja och tankekoncentration, att det upplösas. Men det som finns bakom och i en kortare eller längre period höll ihop detta universum, det finns kvar. Det kan inte dö, säger Martinus. För det är själva skaparen med sin skapare och upplevelsesförmåga, och det vill säga förmågan att arbeta med strålar och vågor, ibland också förtätta dem till luftformiga och flytande och fasta materier. Så i det perspektivet, då betyder alltså detta med strålkraften utomordentligt mycket. Också när det gäller vår hälsa. Martinus talar om att kraftfältets strålar och vågor via hjärnan och centralnervsystemet strålar in ut i den fysiska kroppen, uppmagnetiserar blodet och går med blodet runt till alla olika organer, celler, molekyler och så vidare, vibrerar i tomrummet mellan partiklarna. När det gäller våra tankar, ja, då kan våra tankar ju ibland vara så att de är mycket mänskligt sett positiva. Att de kan vara fulla av kärlek, fulla av godhet, fulla av hjälpsamhet, fullt av mycket av det som liksom kan göra livet lysare och lyckligare för omgivningen och faktiskt för oss själva också. Men ibland kan dessa tankar och känslor ju också vara så att det är surhet, att det är bitterhet, att det är hat, att det är vrede, att det är irritation, besvikelse, vad man nu kallar det alltihop. Uppmagnetiserar man blodet med sådana våglängder, ja, då går det ju också runt till alla olika organer, celler, molekyler och så vidare i det universum som är vår fysiska kropp. Och då är det att det kan sätta igång där det kanske finns en liten brist, en sjukdom på lite längre sikt. Därför att sådana negativa tankar och känslor kan skapa elektrisk kortslutning i nervsystemet, och det är det som ofta i många olika variationer skapar onaturlig trötthet. Och det kan kanske bara vara en början till en psykosomatisk sjukdom. Därför är det mycket, mycket viktigt och väsentligt att människan lär att behärska sitt tankeliv och sitt känsloliv och se det i ett lite större perspektiv. Kanske några av er har undrat varför personen här ligger ner, om man inte ser den stå rätt upp horisontalt eller vertikalt, men ser den horisontalt här. Jo, för i universum finns det inte något upp och ner. När vi upplever upp och ner just nu, då är det ju baserat på vårt förhållande till jordklotet, och det vill säga baserat på tyngdkraften. Så Martinus säger, ja, men det är jordklotets viljekraft. Martinus ser på kloter som levande väsen, på solsystemet som levande väsen, på Vintergatan som levande väsen, och vi kan gå vidare uppåt i makrokosmos, men på samma gång också på organer, celler, molekyler, atomer, elektroner och så vidare, som levande väsen, inut i levande väsen som bildar universer och materier för varandra. Och som alla lever och röres och är till i det levande universum. Det man med ett gammalt ord kallar Gud. Då kanske jag vill fråga, men vad är det liksom lite av ett klot man ser där? Ett mikroklot i universum. Ja, faktiskt man kan tänka sig ett elektron som inte finns inuti vår kropp. Ett elektron i universum. Och därifrån skulle det vara möjligt
att se dig eller mig som en sådan vintergata. Likadant som vi ser vintergata i makrokosmos kring oss. Om vi tänkte oss att mannen där skulle vilja röra sin arm så här. Ja, det skulle man inte uppfatta därifrån. För det skulle ta så lång tid i förhållande till de väsen som eventuellt levde där. Och deras tidsupplevelse och tidsperspektiv. Vi ser ju också ibland genom teleskoper och fotografier taget genom teleskoper. Sådana stjärnbilder i universum. Till exempel med kraftiga rörelser. Ja, så ser det ut, men de rör sig inte. Nej, för deras rörelse i förhållande till vår upplevelse av tid och rum. Tar det så lång tid så vi upplever inte rörelse. Men vi ser att det måste vara liksom en spiralrörelse eller något sådant där. När det gäller... Ursäkta mig. När det gäller det perspektiven som jag gärna vill dra fram här. Då visar Martinus det på det symbol här som han kallar livsenhetsprincipen i universum. Där han talar om att allt är levande. Och att det inte bara är kretslopp inuti kretslopp och partiklar och tomrum. Men att det är levande väsen inuti levande väsen som bildar universum och materia för varandra. Triangeln där symboliserar det du och jag känner inom oss som en centrumskänsla och kallar jag. Och där vi kan säga om oss själva, jag är den som jag är. Även om vi rör oss i rummet, även om vi upplever rörelser i tiden, även om vi har upplevt många förändringar i vår kropp sedan den var ett foster i moders liv och till den tillstånd den har idag. Ja, men då känner var och en av oss som densamma. Som har upplevt rörelse i tid, rörelse i rum, rörelse i materie och rörelse också i den strålformiga materien, nämligen i medvetandet. Ingen av oss ser fullkomligt ens på, likadant på sagor och ting idag som vi gjorde igår, eller kanske för en månad eller två eller tre år sedan. Vi har gjort erfarenheter och baserat på dessa erfarenheter och minnen och så vidare, ja, då ändras vårt medvetande. Men det är jag som upplever dessa förvandlingar, dessa rörelser. Och det är jaget som är illustrerat här. Och jagets övermedvetande. Men det vi ser här, det symboliserar jagets organism. En sådan som vi har här, med sina olika organer. Och så kan vi gå ner i cellernas värld. Och så kan vi gå ner i molekylernas värld och ner i atomernas värld. Och då kan vi med våra fysiska ögon knappast följa det längre. Men i tanken kan vi gå längre och längre ner. På samma gång kan vi också tänka oss att det levande väsendet som är symboliserat här. Om det symboliserar dig eller mig. Ja, då är vi ju en del av jordklotet. Som är en del av solsystemet, en del av vintergatan och så vidare. Alltså samma kosmiska princip sett i förhållande till makrokosmos och i förhållande till mikrokosmos. Och där mitt emellan, vad Tinos kallar det mellankosmos, där lever du och jag och upplever världen, den så kallade verkligheten med våra fysiska sinnen. Vi sätter igång rörelser och vi upplever rörelser i tid och rum, i materie och i medvetande. Men när det gäller upplevelsen av livet, då är det ju just detta med medvetandet och medvetandets rörelse som spelar en mycket, mycket väsentlig roll. För på vilket sätt blandar du och jag vårt medvetandes energier? Vi kan blanda den på olika sätt. Vi kan blanda den på ett sådant sätt att en händelse som kanske möter oss genom en annan människa, den gör oss arg. Eller förbannad, eller sur, eller bitter, eller besvikad, eller något liknande. Men kanske reagerar vi också på ett annat sätt. Kanske reagerar vi, även om kanske den andra är sur, eller bitter, eller kanske är arg och förbannad på oss. Då svarar vi inte med samma mynt.
Kristus sa någon gång, när man skulle vända den andra sidan till, och när det gäller Buddha, när det gäller de största visa som har levt här på jorden, som har talat om fred och om frid och försökt var och en på sitt sätt att lära människor något sådant, ja, men då var det ju detta med att vända den andra sidan till, inte provokerande den fysiska delen, men den andra sidan av sitt medvetande. Vad är det? Ja, om man vänder samma sida till när man möter irritation eller aggression, ja, det är ju att svara med aggression eller irritation eller vrede. Men den andra sidan, ja, det är den mänskliga sidan. Inte det att man ska vara det vi på danska kallar tossegod eller sentimental. Man kan vara bestämd, man kan säga ifrån. Men, säger Martinus, det är mycket viktigt för människan idag och i framtiden om hon kan uppöva en talang för att handla utan vrede, utan hat, utan irritation, surhet, bitterhet och så vidare. Varför? Dels därför att hon igenom att så något sådant i förhållande till sin näste här i mellankosmos, så får hon också skörda det. Men inte bara det. Innan dessa idéer strålar ut ifrån medvetandet till vår nästa, så strålar de igenom vår fysiska kropp. Och som jag sa för de tidigare, de uppmagnetiserar blodet. Och de går med blodet runt till alla olika organer, celler, molekyler och så vidare. Och där kan sådana negativa tankar också verka mycket negativt och nedbrytande. När det gäller ett levande väsen, så talar Martinus om att den här fysiska kroppen, den är ett redskap. En redskap som vi får använda. Ett redskap byggt upp av organisk materie, även om det naturligtvis också finns mineralmaterie och organisk materie. Men det mesta är organisk materie. Vi har lånat det av jorden, och vid den processen vi kallar döden får vi lämna det tillbaka till jorden. Symbolet här kallar Martinus det levande väsendet. Och det vi ser här, den orange färgade cirkeln, den symboliserar vår fysiska kropp. Den som så många identifierar sig själv med och menar det är jag, den här fysiska kroppen. Men ser i det kosmiska perspektivet, då är den ett redskap. Var igenom jag har möjlighet att uppleva livet genom fysisk materie. Sett i det kosmiska perspektivet är det egentligen ingen liv i den fysiska världen. Det är bara rörelse i förhållande till andra rörelser, materiens olika reaktioner. Ja, men var finns livet? Ja, livet, det är strålvärden. Det är det som sätter igång rörelsen, och det är det som upplever rörelsen. Och det är det Martinus visar med det området här. Så i det perspektivet är vår fysiska kropp bara en kropp bredvid många, många andra. Men det är inte bara dessa strålkroppar och den fysiska kroppen som är det levande väsendet. Men bakom finns jag är den som jag är. Stillheten, kontrasten till alla rörelser, det eviga nuet. Och det vi ser här, det är det som förenar stillheten och rörelsen. Och det kallar Martinus det levande väsens skapa och upplevelsesförmåga. Han beskriver här det levande väsendet som ett treenigt väsen. Och som jag talade om i mitt förra föredrag, att det är vi därför vi är en del av det universum som i sig själv är ett treenigt väsen, nämligen en skapare och upplevare med sin skapare och upplevelsesförmåga. Och materien,
till skatte, som inte är något som skapas av ingenting och heller inte är något som förintas, men ur materien, symboliserad med den violetta färgen, moderenergin kallar Martinus det också. Och inom den finns dessa sex grundenergier som Martinus kallar instinkt, symboliserad med den röda färgen, tyngd eller explosionsenergi med den orange, känsloenergi med den gula, intelligensenergi med den gröna, intuition med den blåa och minnet med den indigo. Och dessa grundenergier är alla rotfästade i övermedvetandet, som det Martinus kallar det levande väsens ödeselement. Och det vill säga, som vi ser med dessa cirklar här, de permanenta talangkärnor för att kunna skapa instinktkroppar, tyngdkroppar, både psykiska och fysiska, känslokroppar, intelligenskroppar, intuitionskroppar och minneskroppar. Men se, i det fysiska perspektivet, där upplever vi bara den fysiska kroppen och ser inte att dessa andra kroppar här vibrerar som ett kraftfält bakom den fysiska kroppen, och att just den psykiska tyngdkroppen, den finns inut i den fysiska kroppen som en del av kraftfältet, som en strålkropp inut i den fysiska kroppen. Och den processen vi kallar döden är baserad på att den strålkroppen drar sig ut ur den fysiska kroppen, och då blir den fysiska kroppen ett lik. Men det levande väsendet med sina strålkroppar och med sitt övermedvetande jaget och den eviga upplevelsen som skapar förmåga, det finns bakom den icke tids- och rumdimensionella delen av det levande väsendet. Och alla dessa energier och strålkroppar som det levande väsen upplever igenom och var igenom, det också utstrålar sin skaparförmåga. När vi här ser korsets tecken, då symboliserar det i sitt första aspekt inte just detsamma som vi är vana vid, där vi nu ser så många kors på gravar och så vidare. Då har det liksom blivit ett dödssymbol för människan. Men på samma gång är det också genom kristendomen så att Kristus faktiskt gjorde detta avrättningsinstrument som korset var för romerna, därför att det passade till människans kropp som i sig själv bildade ett kors. Genom uppståndelsen och det han visade sig efter döden, då gjorde han det ju också till ett livssymbol. Men det har man mer och mer glömt bort, och korset har för en stor del bara blivit ett dödssymbol för människan. Men när Martinus talar om korsets tecken och dess kosmiska betydelse, så säger han, den korta bjälken som vi ser här, den som bäras, den symboliserar faktiskt materiens värld. Om vi tänker oss materiens värld, om vi går ner i mikrokosmos och det hållet, då kan vi komma längre och längre ner. Men snart kommer vi så långt ned att vi liksom känner att det går inte att komma längre. Man har en aning om världar in ut i atomkärnan, men egentligen kan man inte säga att människan har blivit mycket klokare av detta. Också även om man går den andra vägen upp i makrokosmos, där kommer man också till en gräns. Man har en aning om att vintergator tillsammans med andra vintergator bildar supergalaxer. Men likadant som en australnegare inte skulle bli mycket klokare när han inte känner något till vad som för sig går inom en automobil till exempel, eller ett flyg, om han då kanske ser 1000 bilar eller 1000 flyg, då blir han ju inte klokare. Och så är det ju också när det gäller att vi upplever mer och mer med partiklar och tomrum ute i makrokosmos, men kommer liksom till en gräns, och ner i mikrokosmos så kommer till en gräns. Ja, säger Martinus, men det är upplevelsen av livet just på tvärs av materien.
Men det är inte tillräckligt. Den verkliga upplevelsen, den som är orsak till att uppleva verkligheten, det är den bärande delen av korset. Och det vill säga den som går uppåt här och visar vad som finns bakom materien. Antingen det rör sig om materien i mikrokosmos eller makrokosmos, eller det rör sig om det som är materien i ditt och mitt fysiska framträdande, nämligen det levande väsendet själv med sina psykiska krafter, som inte upphör därför den fysiska kroppen dör, därför att jaget med sin skapande upplevelsesförmåga och sina talanger utvecklat genom många, många inkarnationer. Så att allt vad till exempel du och jag utvecklar av talanger i en sådan inkarnation som vi har just nu, inkarno i köttet i den fysiska världen, det försvinner inte därför att vi dör. Det går genom strålkropparna och då går det in i ödeselementet och koncentrerar sig i det Martinus kallar de permanenta talangkärnor eller spiralcentrarna, där det är så att alla energierna är koncentrerade, så att inom det området här som gäller den psykiska och den fysiska tyngdkroppen, där är det också talanger för känsla, för instinkt, för intelligens, för intuition och för minne. Det upplever vi också när vi är inkarnerat, att vi har känslor, vi har intelligens, vi har intuition, vi har minne, och instinkten verkar också. Men då är frågan, hur blandar det levande väsendet, i det här fallet den jordiska människan, hur blandar hon dessa energier? När det gäller instinktet, då verkar det som automatfunktion. Martinus talar om att det är dominerande i växtriket, men det gäller också mycket starkt i djurriket. Och när han talar om den jordiska människan, då ser han oss i det perspektivet där han säger att vi är övergångsväsen i en lång, lång utveckling, helt från mineralrike, genom växtrike och djurrike, fram emot ett tillstånd Martinus kallar det riktiga människoriket. Men talar om att vi är inte ännu riktiga människor. Vi är som de gamla egyptier, genialt symboliserade det, svingsväsen, halvdjur och halvmänniska. Men vi är på väg att bli människor. Men orsaken till att det är så mycket i vår värld som människor ibland karakteriserar på det sättet att de säger att det är åt helvete, men det är baserat på att djunglens krafter, djungellagen, och därmed tyngd eller explosionsenergin blandas med mänsklig intelligens och mänskliga själviska känslor. Det kallar Martinus djävulsmedvetande. Inte någon djävul någonstans, men ett medvetande där spirande mänskliga krafter blandas med djunglementaliteten. Så resultatet blir en sådan intellektualiserad djungle som mänskligheten upplever idag. Med krig, inte bara mellan nationer och ideologier. Ibland kallkrig, ibland varmkrig. Men också krig emellan arbetsgivare och arbetstagare. Ofta krig emellan en äldre och en yngre generation. Och på arbetsplatser, i hemmen och så vidare. Krig i många, många variationer. Ja, men hur ska vi komma fram till den freden och friden som vi längtar efter? I mitt förra föredrag talade jag om att fredens början, den ligger inom den enskilda människan själv. Men det betyder på samma gång att så mycket betyder du och jag, varenda av oss, så mycket betydelse har vi. Att freden och friden på jorden, den måste skapas på det sättet att den strålar ut som en skapande konstruktiv kraft ifrån dig och ifrån mig i förhållande till våra omgivningar. Ja, men omgivningarna, de andra, måste väl också göra det? Ja, det måste de. Men det är inte din sak eller min sak. Vi kan inte omvända andra människor. Vi kan påverka dem med vårt exempel eller liknande. Men det du och jag kan göra, det är också något som är förhållande till de andra, absolut.
Men det är baserat på att blanda det de Martinus kallar kosmisk kemi, och blanda sitt medvetandes tankar och känslor, sina strålar och vågor på ett mer och mer mänskligt sätt i förhållande till sin nästa. Ja, men det var det Buddha talade om på sitt sätt, det Kristus har talat om på sitt sätt. Det ligger bakom alla de högre religioner och bakom all högre filosofi. Det Martinus gärna vill hjälpa till och liksom understryka, det är att var och en av oss måste arbeta med sig själv. Ja, men det är det som är medvetandets egna medicin. Det är detta att blanda sitt medvetandes energier på ett mer och mer mänskligt sätt, positivt sätt. Det skapar inte bara bättre förhållande till vår nästa här i mellankosmos, men det skapar så småningom också bättre förhållande inom vår fysiska kropp. När det gäller detta med kosmisk kemi, då är det ju så att kemisten, det är jag, och erfarenheterna, ja, dem har jag ju gjort, var och en av oss, genom många inkarnationer. Vi är olika därför vi har gjort olika erfarenheter, men i principen är vi lika, därför att vi har alla adgång till dessa, möjlighet till att arbeta med dessa grundenergier och så småningom lära och blanda dem på ett mer och mer mänskligt sätt. Men när man nu från en annan människa möter något obehagligt, att vederbörande är arg, är förbannat, eller kanske förstör något genom sin surhet och sin bitterhet och sin besvikenhet och vad det nu heter allihop, då är det att det kosmiska perspektivet kan hjälpa människan, hjälpa den kosmiska kemisten till att blanda sitt medvetandes energier på så sätt att hon säger till sig själv, ja, men det är inte hans skuld och hennes skuld och den skuld och deras skuld och de andra skuld som vi brukar säga. Martinus säger att den största illusionen en människa kan ha, det är överhuvudtaget den att det är de andra skuld. För att se det kosmiska perspektivet är det inte något väsen som det vi kallar öde möter något annat än vad vederbörande själv är den innerste orsaken till. Även om orsaken kanske är skapad någon gång i det förflutna i en tidigare inkarnation eller någon gång i den här inkarnationen. Men på samma gång, genom hur vi tänker, hur våra känslor är, hur vi skapar just nu, där skapar vi också vår egen framtid och med att skapa hela den jordiska mänsklighetens framtid. Det finns i Indien en variation av yoga som heter karma yoga. Och man kan säga, om man skulle vilja försöka att se Martinus kosmologi i ett orientalskt perspektiv, även om han är västerlänning, att hela hans arbete faktiskt går ut på detsamma som karma yoga. Och vad vill det säga? Det vill säga att det är inte preliminärt detta och sitta i yogaställning och meditera och försvinna in i det andliga. Men det är detta att arbeta med sig själv och sina egna tankar och känslor i förhållande till omgivningarna. Och det vill säga en form av meditation, kan man kalla det, som alltså inte är baserat på bara att sitta i en speciell yogaställning, men som man kan arbeta med om man sitter i en buss, om man sitter vid sitt arbete, om man är i hemmet eller man besöker andra människor eller var man är någonstans. Då hela tiden och liksom hade för sig att jag är inte bara en persona. Person betyder mask, och det är en mask som vi bär i den här världen. Och den masken som vi bär, ja, den är ju baserad på alla våra strålformiga energier och på de talanger och förmågor som var och en av oss har utvecklat genom många inkarnationer. Och att dessa energier betyder mycket,
Det kan vi också bara se på detta, att en sådan mask som vår ansikt till exempel är ju inte stift som det en vanlig mask är. Men om en människa blir mycket, mycket glad, då känner man det också genom vederbörandets ansiktsuttryck, det som strålar ut genom ögonen och leendet och så vidare. Är människan arg, ja, då kan det ju bli så att då är det inte bara huvudet som blir rött och kanske så småningom blått. Det är för samma energi som finns i en bomb som exploderar. När det gäller läkaren, då kan en läkare ofta idag säga till en människa som har kommit och kanske beklagar sig något över dåligt hjärta eller något liknande: ja, vi föraktar er för att bli irriterat, att bli förbannat, ert hjärta tål det inte. Och kanske kommer det en annan med dålig mage, eller kanske början till magsår. Och där är det också så att läkaren talar om: hur är det med humör? Är det gott humör? Är ni ofta ledsen? Är ni stressad? Är ni besviken? Och så vidare. Ja, men det är ju så att både våra känslor och också den tyngd eller explosionsenergi kan blandas i vårt medvetande på ett sådant sätt att det faktiskt kommer att verka in på kroppen här. Kanske på ett positivt sätt, kanske på ett negativt sätt. På ett negativt sätt, i synnerhet när det gäller vrede och hat och surhet och bitterhet och så vidare. Varför? Därför att ingen av oss är stenålder människor mer. Ingen av oss är vikingar mer. Det finns naturligtvis människor idag som kanske ligger vikingutvecklingssteg närmare än andra. Men det finns många, många människor idag som faktiskt har genom många inkarnationer och utvecklingen av deras övermedvetande utvecklat deras nervsystem. Så det har blivit mycket, mycket förfinade och de har blivit mycket mer känsliga än de har varit tidigare. Men vi har ju fortfarande de gamla vanor. Man behöver ju inte att tänka för att bli förbannad, det går helt sig själv. Det är baserat på instinkt i förbindelse med tyngdenergin, och det har utvecklats helt ifrån djurriket genom många, många inkarnationer som primitiva och högre utvecklade människor. Men för att låta bli och bli arg eller förbannad, ja, då måste man på ett särskilt sätt mobilisera både mänskliga känslor och mänsklig intelligens och blanda dessa energier på ett sådant sätt att det kan binda tyngdenergin. Tyngd och känsloenergi, de existerar i två aspekter. De andra energier är rent andliga. Men när det gäller i synnerhet dessa två, så har de både deras fysiska och deras psykiska aspekt. Och när det gäller det fysiska aspektet, då är tyngdenergin värme. Och då är känsloenergin, vad kanske vill undra en del, då är det kyla. Det är den bindande energin. Medan tyngdenergin är en energi som går inifrån och utåt, så är känslan en bindande energi. Och där har vi genom många, många inkarnationer, i synnerhet inom området här, talangkärnan för att skapa psykiska och fysiska tyngdkroppar, utvecklat talanger till att skapa en genial fysisk kropp med en normal temperatur på ungefär 37 grader. Och det vill ju säga en spänning i den kroppen mellan kyla och värme. Och det vill säga mellan dessa två energier i deras fysiska aspekt. Men vi vet ju att när det gäller det fysiska får man feber, och det är värmen som kommer att dominera för mycket, och febern blir allt för hög, då kan det föra med sig att den fysiska kroppen inte mer kan leva. Och då dör inte människan, men den fysiska kroppen. Och är det så att temperaturen blir allt för låg, då kan det också medföra den så kallade döden. Men annars är det ju så att vi har den balans, verkligen fina balans,
talanger och förmågor utvecklade genom många inkarnationer mellan dessa två energier i det fysiska aspekt. Men när det gäller det psykiska aspektet, där har människan ännu inte förmåga att behärska förhållandet mellan dessa två energier. Där är det ju så att när det är vrede, när det är förbannadhet och när det är stark irritation och aggression och så vidare, så är det den energin som dominerar. Känslorna kan vara med, men de kan inte binda. De kan vara med som en självisk inställning och själviska känslor som sätter igång det där. Och instinktmässigt verkar det genom att väsendet inte ska tänka för det där. Då är intelligensen nästan latent i det området. Men så småningom utvecklas den också, men då används den bara därför att den i sig själv är en neutral energi till att väsnet blir intelligent, till just att finna sådana sårande uttryck och ord som kan såra inte den andras fysiska kropp i det här fallet, men den andras känslokropp. Och när det gäller sårande ord, då vet vi att hos många människor finns ganska stor genialitet. Men det är ju kriget i många variationer. Ja, men hur ska vi komma fram till freden? För det är ju på samma gång så att dessa energier är det som kan skapa ett dåligt hjärta. Och det kan sätta igång andra psykosomatiska sjukdomar. Därför att även om vi har dessa gamla vanor, så har människan genom att lära att tänka, genom en rad inkarnationer, att lära mer och mer i skolan. Och ja, som vi ser i vår tid är det ju så att människan får så många intryck och allt går så snabbt. Men det betyder på samma gång att människans nervsystem och förmåga att ta emot måste utvecklas. Men därigenom blir hon mer och mer känslig. Men när då fortfarande de gamla vanor finns där, när hon blir mer och mer mänsklig när det gäller hela det intellektuella området, ja, då kommer det alltså verkligen en spänning och en dissonans där. Men vad är det då som måste bringa balans i detta? Det är förhållandet mellan intelligensen och känslan som ska binda tyngdenergin, som absolut inte är någon negativ energi i sig själv. Det är det ingen av dessa energier som är. Frågan är hur människan blandar den. Den intellektualiserade känslan, det är den som ska binda tyngdenergin. Och det vill säga gör den till en konstruktiv skapande kraft. Den är absolut nödvändig. Inom allt vad som heter skapande krafter, där människan både arbetar praktiskt och där hon arbetar inom konst och vetenskap och teknik och så vidare, där måste hon använda tyngd energi. Men likadant som vi har lärt att behärska den i den fysiska kropp, så bara man rör en finger och med viljen bestämmer det där. Ja, det är baserat på många mikroexplosioner i kroppen, för vi måste lära att behärska det lika bra när det gäller det psykiska aspektet också. Och det har nämligen ett annat perspektiv också, och det är detta med medvetandets egen medicin. För det är nämligen denna balans mellan dessa två energier, och det vill säga intelligensen använt på ett mänskligt sätt med medkänsla, samkänsla och kärlekskänsla, att dessa två energier tillsammans på ett logiskt sätt kan binda tyngdenergin. Och det vill säga att då blir den människan mer och mer mänsklig. Och då närmar hon sig genom några inkarnationer de kosmiska glimtar och de kosmiska medvetandet. Vilket vill säga att hon börjar att bli människan i Guds avbild. Människan i Guds avbild, det vill säga en gudomlig medarbetare och medskapare i universum. Det talar Martinus nämligen om, att det är inte någon av oss som inte är på väg mot detta att bli en gudomlig varelse. Ja, det är vi redan. Men att bli en gudomlig varelse på det sättet att vår gudomlighet strålar ut som kärlek och som skapande livs- och levnadskonstnärliga krafter, så det levande väsendet kan göra sitt liv i denna fysiska värld till ett strålande konstverk till gagn och glädje och inspiration för omgivningen. Martinus talar om att
Det just är det som är meningen med människans liv. När det gäller förhållandet mellan dessa energier, och i synnerhet inom den fysiska kroppen, då talar Martinus om det på det sättet där han säger att var och en av dessa energier, instinkt, tyngd energi, det är lite blekt symbolet här, men därför förklarar jag också det. Instinkt, tyngd, intelligens, känsla och intuition och minne. När det nu gäller instinktenergin som Martinus talar om, är dominerande i växtriket. Och du och jag faktiskt, även om vi har varit igenom ett djurrike och nu är på väg att bli människor, så har vi faktiskt fortfarande växtriket inom oss. Vår hud och vår muskulatur är egentligen vidareutvecklat växtrike. Och inom det område, muskulaturen och huden, där dominerar instinktenergin. När det gäller tyngdenergin, explosionsenergin i sitt fysiska aspekt, då har den sitt dominerande område ganska naturligt i matsmältningsområdet. För magsyren är faktiskt mikrokosmisk eld. Och det som för sig går inom magen och hela matsmältningssystemet, det är ju en förbränningsprocess. Det har vi alltså det området där tyngdenergin naturligt ska vara dominerande. När det gäller känsloenergin, då talar Martinus om att det i synnerhet är området med hjärtat och lungorna och hela andedräktssystemet där känsloenergin i sitt fysiska aspekt är dominerande. När det gäller intelligensen är det ju naturligt att det är hjärnan och centralnervsystemet. När det gäller intuitionen, då kanske man undrar sig. Vi ser den blåa färgen här. Tänk den lite starkare blå, den har bleknat ganska mycket här. Men vad är det för område? Det är de sexuella organen. De sexuella organen som ju är så att säga några av de mest känsliga vi har, och som ju på samma gång också är organer som har förbindelse med förmeringen här på jorden, och det vill ju säga hit ifrån djurriket och fram till den jordiska människan. Där spelar ju dessa sexuella organer en mycket väsentlig roll. Men det är den högsta elden som faktiskt verkar. Själva universum skapar en kraft som verkar genom dessa organer. Så om människan ser på det som något lägre och något man inte vill tala om, då är det faktiskt fel. För det är något mycket gudomligt. Men människan är ju ett väsen som nu håller på att utvecklas bort ifrån djurriket. Och så småningom, genom en rad av inkarnationer mer och mer, blir människa. Och blir människan i Guds avbild. Men det betyder också en förvandling inom det området. Nämligen att en motsatt sexuell pol börjar utvecklas här i ett center bakom hjärnan. Och om det är en man vi tänker oss, ja då är det ju hans maskulina pol här. Men då är det hans feminina pol som börjar utvecklas här. Är det en kvinna, då är det den feminina polen här. Och då är det hennes maskulina pol som börjar utvecklas här. Och genom en rad av inkarnationer pågår det som man på ett sätt har talat om i orienten med kundalini-kraften som reser sig härifrån och som man också genom speciella yogaövningar och meditationer kan resa på ett konstlat sätt. Men det rekommenderar Martinus nu inte för västerlandets människor. Därför är det något som kräver en mycket, mycket stark kontroll som i allmänhet inte finns här. Men det naturliga som för sig går nu, det är att desto mer människan arbetar med sin etik, sin moral, med de mer och mer mänskliga känslor och idéer och tankar, och strålar dem ut också i sina handlingar, genom sitt sätt att vara, genom denna karma yoga som faktiskt är ett sätt att vara i livet, i vardagen, i kontakt med det gudomliga. Men då reser denna kraft sig helt naturligt. Men på samma gång
växer kraften nedåt från den motsatta polen. Någon gång kommer det möts här inom det området. Då kommer det i början till liksom att spränga gnistor här emellan, och det är kosmiska glimtar, och någon gång kommer dessa krafter att mötas, och det är kosmiskt medvetande. Då har det där svingsväsen faktiskt blivit människan i Guds avbild. För Gud är inte en man, Gud är inte heller någon kvinna. Gud är själv den universella balansen i universum mellan dessa två poler. Men det är något som mycket mer blir ämnet för mitt nästa föredrag. Men det jag ska tala om här, det är just att, och jag får tala om också, att när det gäller minnesenergin, då har den sitt fysiska aspekt. Därför är det en värld Martinus kallar salighetsriket, varifrån det inte är dagsmedvetande på det fysiska planet. Och det vill säga att i sitt fysiska aspekt, då är det mineralmaterien, och det vill säga till exempel inom vår kropp, då är det i synnerhet skelettet och vissa andra former av mineralmaterie som är bärare av minnesenergin. Och att den inte är dagsmedveten på det fysiska planet, eller din mikroväsen som befinner sig inom det området, det har vi ju gagn av. Till exempel upplever vi ju det om man vill klippa en nagel på svenska. Då känner vi ju, klipper man in i huden, ja, då känns det som smärta. Men inte därför man klipper nageln. Därför att det mineralmaterien, den har byggt upp av väsen som inte har dagsmedvetande på det fysiska planet, likadant med håret. Men det är ju något som hjälper oss också när vi tänker på hela skelettet. Tänk på hur hjärta och lungor och så vidare är beskyddat av ribbenen, och hur hjärnan är beskyddad av huvudskallen, som alltså just är mineralisk materie, som alltså inte på samma sätt gör ont som och som är hårt, och där verkar verkligen som ett skydd. Men när det nu gäller dessa olika områden inom vår fysiska kropp, och detta att människan, när hon i sitt tänkande och i sina handlingar faktiskt är omänsklig genom sitt vrede, sitt hat, sin surhet, sin bitterhet och allt det där, då kommer det faktiskt i ett sådant kosmos som det egentligen skulle vara och bli vad man kan kalla ett kaos. Och det ser vi här. Och även om det är överdrivet här, då så mycket kan inte hända på en gång. Men då ser vi att inom det området i auran, och därför också in i kroppen, där blir det så att det strålar för mycket känslor och energi in i magområdet, och för mycket tyngd energi in i känsloområdet, och det kan stråla för mycket intelligens in i det sexuella området, och det kan också komma tyngd energi in i huvud- och muskulaturområdet, så det kan ge hud och muskulatur och spänning och sjukdomar. Det vi ser här, det är faktiskt, om vi tänker oss vår egen kropp i mikrokosmos, och det vi ser här, det är faktiskt ett sådant område som där tyngdenergin, den orange färgen, dominerar. Och det vi ser här, det är en sådan skjut, så att säga, av andlig kraft, av andlig energi som strålar in i det området här i magen. Därför att det är överdimensionerade känslor, och det är det som kan ge magsjukdomar och magsår. Det vill säga att det strålar in och faktiskt skapar det naturkatastrofer inom det universum som är magen, baserat på denna överdimensionerade känsla. Överdimensionerade känslor. Ja, där en människa är deprimerad, där en människa är mycket stressad och så vidare, där vet vi ju att om hon inte övervinner det, eller inte får hjälp kanske från en läkare på ett eller annat sätt, ja, då kan det bli till en våldsam psykosomatisk sjukdom. Men om man nu börjar veta mycket mer om det här, och vet att det är verkligen möjligt, därför att den kosmiska kemisten, det är jag själv,
Jag måste försöka, om inte jag kan börja och bygga upp nya talanger och förmågor. Det är ju det som är väsentligt. Vi har de gamla vanor, och många av dessa vanor talar vårt samvete om när vi har gjort det eller annat, eller sagt det eller annat. Ja, det skulle vi inte ha gjort. Men det kom spontant och vi behärskade det inte. Men att utveckla den inre balansen baserat på vilken människan kan behärska de psykiska energier, då kommer hon så småningom också att behärska sig på ett sådant sätt att något sådant som vi ser där inte händer. Eller något sådant som vi till exempel ser på bilden här. Där är det vrede, aggression, som strålar in i känsloområdet, och det vill säga hjärteområdet eller lungeområdet, och kan skapa sjukdomar där. Kortslutningar som faktiskt är naturkatastrofer i detta mikrokosmos. Det var nu orsaken till att vi har det så med dessa gamla vanor. Det är ju så att när ett djur är i fara, då skapas det en speciell tillstånd i djurets kemiska processer i kroppen. Adrenalin i blodet och så vidare. Och det vill säga alla musklerna spänns. Och väsendet kommer i en speciell spänningstillstånd. Människan tillhör en djurrike. Då kommer vi i en fara. Ja, så försiggår något liknande. Om man kanske skulle bli förfulld av en tjur eller något sådant. Då kommer man springa mycket, mycket fortare och mycket, mycket högre än man brukar till vardag att kunna göra. Man har många fler krafter. Det är baserat på ett sådant reservat kan man säga, krafter som finns inom kroppen och som mobiliseras i ett sådant ögonblick. Och det har vi ju utveckling från djurrike fram till primitiv människa, krigare och så vidare, som en vana. Och blir man förbannad och blir man arg, ja, men då kommer den spänning i kroppen. Men eftersom det är ju i vårt moderna samhälle inte alla gånger, och inte så ofta, det är ju bara bra, är livsfara, så vill det säga att man kommer i det spänningstillståndet, men det får ingen utlösning. Och så finns det spänningstillståndet, och det får kanske hjärta till och banka fortare och veta också på annat sätt. Och även om väsendet kanske försöker behärska sig, så finns det inom i kroppen och skapar det spänningstillstånd, och det kan bli till en kortslutning och det kan bli till en psykosomatisk sjukdom. Ja, men det är också därför att en hel del läkare rekommenderar att man istället för att hålla det inom sig, så att det är bättre att explodera och bättre att få ut det. Det är det också sett i ett perspektiv. Men som Selma Lagerlöf sa, det finns alla gånger en tredje utväg. Och i det här fallet, då är den tredje utvägen den att bli kosmisk kemist på det sättet att man har förmåga att upplösa spänningarna. Och där är det att Martinus med sin kosmologi lärar människan logiskt att tänka i reinkarnationens och karmans perspektiv. Ja, men när du möter något från en annan människa, då är den människan budbärare om något som du själv är den innersta orsaken till. Alltså är du själv orsaken, och vederbörande människa är bara ett redskap. Ja, men om du får, jag vill säga, ett telegram som kanske är ganska obehagligt, då skulle du väl tycka att det var inte logiskt om du gav telegrambudet kanske en örfil. Ja, men det gör vi gång på gång. Ja, men det är då hans skuld, det är hennes skuld, det är deras skuld. Nej, kosmiskt sett är det redskap för att vi genom dessa redskap får uppleva något som vi själv är den innersta orsaken till. Ja, men när de kan användas till redskap, av vem? Av gudomen. För egentligen är det bara två väsen i universum, gudomen och du eller jag. Ja, men vad är alla de andra? De är gudomens redskap. De är gudomens organer. Var det genom gudomen talar till oss på ett eller annat sätt. Och var till vi också, var genom vi talar till gudomen.
och vad igenom gudomen undervisar oss. Den obehagliga karna, det så kallt onda, som Martinus kallar det obehagligt goda, det är inte straff eller något sådant. Det är en undervisning. Men när det gäller vårt förhållande till kroppen, ja, då är det en undervisning också. Och lära att när vi blir förbannade, eller när kanske känsloenergin på ett egoistiskt sätt, en bindande energi, strålar och binder känsloknutar i vårt medvetande, mentala fängelse, där man går i dagar eller veckor eller månader eller år och tänker på vad han har gjort emot mig och vad hon har sagt, och jag ska aldrig glömma vad den har gjort och vad de har gjort. Då stänger människan in sig i ett mentalt fängelse av sin egen surhet, sin egen bitterhet, sin egen besvikelse. Det kan vara ganska obehagligt för henne och också för hennes omgivningar. Och det kommer också att vara ganska obehagligt för henne när den processen kommer som vi kallar döden. När vi lämnar den fysiska världen, då är det en födelse. Vi föds till den strålformiga världen. Och likadant som vi, innan vi föds, är i ett mellantillstånd som foster i moders liv, så har vi också ett mellantillstånd innan vi egentligen föds till de andliga världar. Och i det mellantillståndet, där är vi också i vår egen lilla värld. Likadant som fostret är i sin egen lilla värld i moders liv, så är det inte en fysisk men en andlig värld av våra egna tankar och känslor och idéer och minnen som omger oss i den allra första tillståndet efter döden. Och är det surhet, är det bitterhet, är det vrede, är det hat, är det sådana negativa tankar, så betyder det att människan har skapat sitt eget helvete. Helvete betyder det avstängte rummet, men det är inte något fysiskt rum, det är ett mentalt fängelse av mänskligt sett negativa tankar och känslor. Det finns födelsehjälpare när vi föds till den andliga värld, likadant som när vi föds till den fysiska. Och varenda människa får den hjälp som är bra för henne. Men var och en av oss har möjlighet, genom att arbeta med oss själv i livet här och nu, genom att försöka övervinna sina negativa tankar och känslor. Och även om han är så och kanske är lite obehaglig ibland och hon sladdar och intrigerar och så vidare, ja, men ingen människa kan just nu vara annorlunda än hon är eller han är. De står på den, ja, relativa topp av deras utveckling. Och de kan inte handla utifrån talanger och förmågor de inte har utvecklat ännu. Och därför kan de vara redskap för oss, i förhållande till oss kanske, för något obehagligt vi i det förflutna har sålt i förhållande till andra människor. Men om vi skickar, och det skulle jag gärna vilja sluta med, positiva tankar och känslor till sådana människor: Fader, förlåt dem, de vet inte vad de gör, lärde vi ju någon gång. Ja, men detta kunde förlåta. Man kan vara bestämd, man kan säga ifrån, men utan hat, utan vrede, utan bitterhet, utan surhet. Ja, men då undviker vi också det vi ser här. För det vi ser här, det är när tyngdenergin till exempel strålar genom den fysiska kroppen innan den strålar ut som något obehagligt för omgivningar, så skapar vi kanske sammanstöd och katastrofer i det mikrokosmos och förskräckliga klimat för de levande väsen som lever och rör oss och är här inuti det universum som är vår fysiska kropp. I motsättning till som vi ser det här, och det vill säga där människan också i förhållande till sådana människor som man egentligen inte tycker så mycket om skickar positiva tankar och känslor. Och överhuvudtaget, när det gäller tankar, då säger man ofta tankar är tullfria. Det är inte riktigt. För även om vi kanske bara tänker negativt på en människa,
då vibrerar dessa negativa tankar i kroppen och kan skapa början till psykosomatiska sjukdomar. Men de lämnar också kroppen. Varenda negativ tanke vi tänker till en annan människa, den strålar till den människan och den går in i hennes aura, hennes kraftfält. Är hon inte på våglängd med den, då är hon beskyddad emot det. Men är hon på våglängd med den, då tränger den in. Ja, men det är detsamma för oss själva. Vad andra människor skickar oss av negativa tankar och känslor, det strålar in i vårt kraftfält och kan följa senare också tränga in i vårt dagsmedvetande. Om vi är på våglängd med det. Men där människan mer och mer rensar ut i sitt medvetande de negativa tankar och känslor och idéer, då vill det säga att då skapar hon det verkliga kosmiska beskydd. Också för den karma hon har skapat i det förflutna, den negativa karma. För då hon inte mer på våglängd med den. Och det egentliga beskydd, det finns i vårt kraftfält, i vår aura. Ett vapen som riktas mot en annan, det riktas i verkligheten på längre sikt mot en själv. Men det verkliga beskydd, det ligger i visdomen, i kärleken, i detta att fatta att du och jag just nu lever här på jorden, inte på slutt. Att vi lever i Skandinavien och inte i ett annat land, att vi lever i det miljö där vi lever och så vidare, det är inte slutt. Det är baserat på ett öde som vi har skapat själv. Och det är faktiskt det som ligger bakom det symbolet här, som det sista jag visar ikväll, det levande väsens evighetskropp. Att allt vad vi kommer ut för i livet här och nu, det är energier vi har skickat ut ifrån vårt jag genom den högsta elden, vår skaparförmåga. Och all energi går i kretslopp. Den återvänder till oss själv. Vad det levande väsen sår, det får hon också skörda. Det är orsak och verkan. Och det kan sträcka sig över kort tid, eller det kan sträcka sig över längre perioder. Men där människan mer och mer börjar att fatta att det där ligger bakom hennes verklighet. Och inte bara en verklighet som är den fysiska personen och allt vad man får uppleva med sina fysiska sinnen. Ja, men då börjar människan faktiskt kunna se att när det gäller hela mänsklighetens utveckling fram emot jordens förenade stater, fram emot en fredens och fridens värld som Martinus också talar om, redan i slutet av nästa århundra kommer att skapas som en början till detta här på jorden. Men innan dess är tredje världskrig. Men är det något vi ska vara rädda för, att det kommer ett krig? Martinus talar om vad så många andra har gjort också. Att när det gäller de skandinaviska länderna, då är det absolut inte därför att vi är mycket bättre här. Men ganska många väsen är inkarnerat inom det området som i det förflutna har upplevt så mycket krig på sina egna kroppar och inom sitt eget medvetande att de har blivit mätta av krig och längtar efter att skapa de orsaker som skulle föra fram till freden och friden som verkan. Därför bildar Skandinavien ett speciellt center inom jordklotets hjärna, varifrån uppbyggande och konstruktiva krafter gärna skulle stråla. Men det är ju så att inom det center i jordklotets hjärna, där är hjärncellerna de jordiska människor, det är vi. Och det vill säga, se i det perspektivet, då har var och en av oss en möjlighet genom sitt liv i vardagen, sitt sätt att tänka, sitt sätt att handla, sitt sätt att vara, sitt sätt att skapa harmonien inom sig själva i förhållande till gudomen. Och där, det ska jag sluta med, talar Martinus om att bönen spelar en mycket, mycket stor och viktig roll. Detta inom sig själv, att koncentrera sig på det som är större än en själv. Och det vill säga det levande världs allt, var ut i vi lever och rör oss och är till. Gör människan det, och det kan hon göra på det sätt som hon själv tycker är det som ägnar sig bäst för henne, då kommer hon i kontakt med sådana av gudomens organer och redskap, varibland många av dem
inte inkarnerade, men andliga väsen. Andliga väsen också med kosmiskt medvetande som har med jordens och mänsklighetens utveckling att göra. Men det betyder ju att människan på det sättet, bakom sin egen kraft, faktiskt för hela jordklotets kraft, för jordklotet är inställt nu på att få uppleva kosmiskt medvetande, att människan där faktiskt kommer att bli en pionjär i sitt sätt att leva och tänka och handla i vardagen, i förhållande just till de väsen som hon i hemmet och på arbetsplatsen och i sina omgivningar möter. Det är det undervisningsområde som passar för oss just nu, därför är vi här. Men på samma gång är det att Martinus understryker att vår nästa, och detta att älska Gud över alla ting och sin nästa som sig själv, det är inte bara andra människor, oavhängiga färg och ras och religion och så vidare. Det är också djuren. Och där kommer det så småningom att spela en roll också när det gäller människans föda. Om varenda människa själv skulle döda de djur som tjänar till hennes egen föda, då skulle det vara fler vegetarianer idag än det är. Jag säger inte det med en pekfinger så att nu måste du bli vegetarian, det gör Martinus inte. Han säger att det är ett led i människans tänkande också, att hon så småningom går bort ifrån den dödande principen också när det gäller födan. Och när det gäller växterna, då är de levande också, väl? Men de har inte på samma sätt dagsmedvetande på det fysiska planet som djuren har. Och när det gäller utvecklingen framåt, där kommer det en tid i framtiden där människan kan leva bara av fruktköttet. Och de cellerna som finns i fruktköttet, de kan ingå i den mänskliga kropp på ett sådant sätt att inget dödande för sig går. Och långt, långt längre ut i framtiden behöver vi inte det heller. För då har vi fått förmåga till kosmisk medvetande att behärska materien. Och då är det tankematerien man lever av. Men det är långt ut i framtiden. Men vägen härifrån till sanningen och livet som varenda människa själv måste gå, ja, den är baserad på att älska sin nästa som sig själv. Också den nästa som lever och rör oss och är till i det universum som är vår kropp. Tänk på vilket arbete dessa organ och celler, molekyler, atomer, elektroner och så vidare gör. Så att vi här igenom har en kropp varigenom och den är hälsosam och bra. Man kan uppleva livet på ett underbart sätt. Tänk vilken hjälp alla dessa väsen gör för oss. Ja, men då är det väl naturligt att vi också hjälper dessa väsen och skapar sådana förhållanden av klimat inom det universum som kan vara till glädje och välsignelse för alla dessa levande väsen som lever och rör oss och är här. Och det som vi då skapar i förhållande till vårt mikrokosmos, ja, där ligger ödet också på det sättet att det verkar likadant i förhållande till vårt förhållande till mikrokosmos, till makrokosmos och makrokosmos förhållande till oss. På det sättet skapar människan genom sitt sätt att tänka, genom sitt sätt att känna och föra ut detta i handling och i vardagen sitt öde, som är ett led i mänsklighetens, hela mänsklighetens öde. Och döden är inte slut. Det är en födelse, en förvandling, en övergång. Och var och en av oss kan just också genom medvetandets eget medicin, i positiva mänskliga tankar och känslor, idéer och så vidare, skapar ett sådant tillstånd inom sitt medvetande att hon absolut inte är rädd för döden när den någon gång kommer. Då blir den en vacker solnedgång från denna värld och en ännu vackrare soluppgång till de andliga världar. Och de talanger och förmågor vi där har utvecklat, ja, det har vi med som medfödda talanger och förmågor till efter ett semester i de andliga världar, där det kan upplevas så mycket spännande så det nästan är omöjligt att tala om med vanliga mänskliga ord. Därefter i en ny fysisk inkarnation för att få den undervisning som
vi ännu inte har fått till och kommer fram till att bli människan i Guds avbild. Så i det perspektivet är det ingen som går förlorat. Ingen människa som betyder mer eller mindre än någon annan. Alla är på väg mot samma mål. Men var och en kan, som en individuell varelse, göra mycket till att hennes eller hans liv, genom hans eller hennes sätt att vara, blir ett konstverk till gagn och glädje för omgivningarna. Och gör det, då kommer det också att skapa positiva, konstruktiva krafter som skapar bättre och bättre förhållanden inom människans fysiska kropp. Tack för det.